Välkommen till Svensk diktamen. Idag lyssnar vi på ett samtal om hur Sverige styrs. Jag försöker förstå hur Sverige egentligen styrs. Det finns flera nivåer. Den nationella nivån kallas staten. Sedan finns regional nivå och kommunal nivå. Regioner och kommuner. Just det. 21 regioner och 290 kommuner. Påverkar EU också Sverige? Ja. Sverige är med i EU. Därför påverkar EUs beslut också oss. Okej. Vad består staten av? Riksdagen, regeringen, myndigheter och domstolar. Sverige är en parlamentarisk representativ demokrati. Vad betyder det? Att folket röstar fram ledamöter till riksdagen. Riksdagen fattar beslut om lagar och budget. Hur många sitter i riksdag? 349 ledamöter. De väljs vart 4:e år. De representerar olika partier och olika delar av landet. Vem väljer statsministern? Riksdagen väljer statsministern. Statsministern får i uppdrag att bilda regering. Sedan väljer statsministern ministrarna. Vad gör regeringen på hösten? Varje höst lämnar regeringen ett förslag till riksdagen. Det kallas budgetpropositionen. Vad visar budgeten? Budgeten visar vad staten ska prioritera. Den visar vilken politik regeringen vill föra. Alla partier håller väl inte med regeringen? Nej. De partier som inte stödjer regeringen kallas oppositionen. Vad gör oppositionen? De granskar regeringens arbete. De föreslår också en annan politik. I riksdagen diskuterar man förslagen. Sedan röstar ledamöterna. Hur genomför regeringen sina beslut? Genom myndigheter. Det finns flera hundra myndigheter i Sverige. Kan du ge några exempel? Arbetsförmedlingen hjälper människor att hitta jobb. Försäkringskassan betalar ut bidrag, till exempel föräldrapenning och sjukpenning. Vad gör Migrationsverket? Migrationsverket handlägger ärenden om uppehållstillstånd. Och Polismyndigheten ser till att lagar följs. Skatteverket tar in skatt. Precis. Alla myndigheter måste följa lagen. De måste också följa instruktioner från regeringen. Finns det kontroll av myndigheterna? Ja, justitieombudsmannen och justitiekanslern kontrollerar de andra. De ser till att myndigheterna gör rätt. Nu vill jag prata om regionerna. Regionerna styrs av politiker. Politikerna har valts av invånarna i regionvalet. De tar beslut i regionfullmäktige. Vilken är regionernas viktigaste uppgift? Hälso- och sjukvård. Det är den främsta uppgiften. Har de andra uppgifter också? Ja. De ser till att kollektivtrafik finns. Bussar, spårvagnar och tunnelbanor. De ansvarar också för länsmuseerna. Hur är det med kommunerna? Kommunerna är den lägsta nivån. De styrs också av politiker. Politikerna har valts i kommunvalet. De tar beslut i kommunfullmäktige. Hur stor är den största kommunen? Stockholm. Där bor nästan 1 miljon människor. Och den minsta? Dorotea. Den ligger i Västerbottens län. Där bor färre än 3000 människor. Det är stor skillnad. Ja. De flesta kommunpolitiker har vanliga jobb. De arbetar med politik på fritiden. Vad ansvarar kommunerna för? Mycket. Vatten och avlopp. Omsorg för äldre och barn. Snöröjning och parkskötsel. Utbildning för vuxna. Så kommunerna sköter många vardagssaker. Precis. Beslut i kommunen påverkar ofta vardagen mer direkt.
Det gör de mer än beslut i riksdagen. Finns det nämnder i kommunerna? Ja. Kulturnämnden ansvarar för biblioteken. Utbildningsnämnden ansvarar för skolorna. Ledamöterna i nämnderna väljs av kommunfullmäktige. Nu till statsskicket. Jag har hört att Sverige är en konstitutionell monarki. Det stämmer. Statschefen är en kung eller drottning. Men monarken har ingen politisk makt. Vad gör kungen då? Kungen fungerar som en symbol för Sverige. Han gör statsbesök i andra länder. Han tar emot statschefer från andra länder. Vad heter kungen? Karl den 16 Gustaf. Vem kommer efter honom? Hans äldsta dotter. Hon heter Victoria. Hon är kronprinsessa. Vad betyder kronprinsessa? Det betyder att hon blir drottning en dag. Efter Victoria står hennes dotter Estelle på tur. Om jag sammanfattar, Sverige styrs på 3 nivåer. Stat, region och kommun. Och EU påverkar också. Riksdagen har 349 ledamöter. Ja, de väljs vart 4:e år. Statsministern bildar regering. Och regeringen lämnar en budget varje höst. Oppositionen granskar och föreslår en annan politik. Precis. Myndigheter genomför besluten. Till exempel Försäkringskassan och Skatteverket. Regionerna ansvarar för sjukvård och kollektivtrafik. Ja, Kommunerna ansvarar för vatten, skola och omsorg. och mycket mer. Sverige är en konstitutionell monarki. Kungen är en symbol utan politisk makt. Det var en bra genomgång. Det här var ett samtal om hur Sverige styrs. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa avsnitt.